God kväll. Högsta domstolen fällde de åtalade i våldtäktsmålet i Södertälje. Det var våldtäkt när tre unga män hade sex med en 18-årig berusad kvinna. Och så här säger ungdomar i Södertälje om domen. Flickan som utsattes för våldtäkt och sexuellt utnyttjande i Södertälje för 2,5 år sedan var då som vilken ung tjej som helst. Och många tonåringar här på Täljegymnasiet har upprörts av det omtalade målet. Är de tre stycken? Det är klart, det känns som det skulle vara omöjligt. Vad spelar det för om man orkar? Typ ändå, om man inte säger nej och sånt där, man kanske inte orkar efter tag. Okej, om man säger nej så är det nej, men... Är det våldtäkt ändå, även om man inte gör motstånd? Ja, om man jag. Säger nej så är det ju nej, eller hur? Då ska de inte fortsätta, då är det våldtäkt. Så det där är våldtäkt. Det är ingen som förtjänar att bli våldtagen, precis. Men om det har ju tagits upp att tjejen var väldigt berusad och att hon följde med killen, och de säger att hon gick med på det. Vad säger om hon säger, hon kanske säger nej, men det är nej. Det springer om hon är berusad eller vad som helst. Man behöver inte vara lovligt byte för att man är berusad, eller hur? Mm. Ingen vill ju vara med på gruppsex, eller hur? Frivilligt, nej. Och även om tjejerna tycker sig ha lättare att leva sig in i den våldtagna flickans situation, så är också killarna på Täljegymnasiet glada över att domen idag var fällande. Ja, att det var oschysst av de där killarna som gjorde det. De borde inte ha utnyttjat tjejen så där. Mm. Det var fel. Men de säger att hon gick med på att ha sex med dem också. Det tror jag inte. Det kan också vara vad de uppfattat det hela också. Ja, precis. De brydde sig inte om det. Fast hon sa nej så fortsatte de. Hon vågade väl till slut inte säga någonting. Hon blev lite så här chockad. Så liksom paralyserad. Hon vågade inte göra någonting. Hon ville bara komma därifrån. Att tjejer ändå då går hem på kvällen och är jätteoroliga, det kan ju aldrig vara rätt. Men vad ska man göra? Inte dricka för mycket. Kanske... Absolut inte lyfta med någon. Utan ta taxi istället då kanske. Men det är så, tjejer ska passa sig ändå för att bli för fulla eller? Ja, liksom om de är själva. Då man kan ju dricka så att man har kul. Man behöver inte dricka så att man blir... Men samtidigt så ska de ju kunna roa sig utan att oroa sig för att det kommer fram någon gubbe i buskarna, tycker jag. Högsta domstolen upphäver alltså hovrättens dom som friade de tre männen. En av de tre männen fälls för både våldtäkt och sexuellt utnyttjande, medan de andra två enbart döms för sexuellt utnyttjande. Högsta domstolen går därmed emot hovrättens helt friande dom. Två av dem döms till fängelsestraff på 3 år respektive 8 månader. Och den tredje mannen döms till skyddstillsyn på grund av att han bara var 17 år när det hände. Ja, jag blev kanske lite chockad att Högsta domstolen har gått på riksåklagarens yrkande. Det har varit ett svårt mål att bedöma eftersom brottsrubriceringen varit sexuellt utnyttjande. För att bli sexuellt utnyttjad i lagens mening krävs det nämligen att man ska befinna sig i sån vanmakt eller sånt hjälplöst tillstånd att man i stort sett ska ha varit medvetslös eller sovande så att man inte kan uppfatta vad som händer. Men Högsta domstolen har nu tänjt på begreppen och anser att den unga kvinnan genom alkoholpåverkan och rädsla för vad som skulle kunna hända henne om hon gjorde motstånd inte har kunnat värja sig eller kalla på hjälp. Men även om glädjen över domen är stor tycker många att händelsen borde rubriceras som våldtäkt. Jag tycker man tar bort det allvarliga i det här. Så det gör att du är lite besviken med domen ändå? Ja visst, även om jag får vara glad för vi kom ganska långt. Men Högsta domstolen är inte heller enig i sin dom. Ett av justitieråden är kritisk och i hans utlåtande förstår man att han anser att det är fel att döma för sexuellt utnyttjande och att det som hänt borde kunna prövas som våldtäkt för allihop. Reglerna för våldtäkt, sexuellt utnyttjande och sexuellt tvång är svårtillämpbara. Det finns behov av att göra reglerna lite annorlunda, tydligare. Bygg ett särskilt Nobelmuseum vid Tegelbacken i Stockholm. Det föreslår en statlig utredare. Nobelmuseet kan stå klart 2005 om Centralbron rivs och en tunnel byggs istället. Museet bör drivas av Nobelstiftelsen och bygget bekostas av staten, föreslår utredaren. Cykelåkarna lever farligt. I Stockholm ökar olyckorna kraftigt, men många skador är onödiga. På med hjälm, säger läkare. Camilla Abrahamssons dröm var att bli dansare. Några dagar innan hon skulle börja sin dansutbildning cyklade hon ner för backen från Slussen.
Jag kör in i bilen. Jag blir instängd mellan ett vägarbete och bilen. Så jag har liksom ingen möjlighet att komma därifrån. Och flyger ner som en kullerbytta i backen. Och bryter nacken. Förlamad från axlarna och neråt. Jag kan röra armarna lite. Händerna kan jag inte röra. Camilla får tillbringa resten av sitt liv i rullstol. Hon måste få hjälp dygnet runt av en personlig assistent. Camilla vårdades här på neurokirurgen på Karolinska sjukhuset. Och i sommar har antalet patienter med svåra skallskador efter cykelolyckor ökat kraftigt. I flesta fall så har man ju, får man ju så att säga, men utav de här skadorna. Själva olyckan är oftast väldigt simpel. Man kör en kull på gruset eller man kör på någon annan cyklist. Det är liksom inte så att man blir överkörd av bussen. Utan den överväldigande majoriteten av de här skadorna skulle inte uppträda om folk hade cykelhjälm. Ändå tycks de flesta cyklister välja att cykla utan hjälm. Den stora ökningen av antalet cykelolyckor har gjort att polis, läkare och trafikplanerare nu ska utvärdera alla cykelolyckor som skett i Stockholm i år och försöka förebygga. Man tror att man klarar sig så bra, man är så tuff i trafiken. Det är ju inte förrän det händer man verkligen förstår vad det innebär. Vänsterpartiets gruppledare i Stockholms stadshus, borgarrådet Margareta Olofsson, kräver en fullständig redovisning av hur pengarna i OS-projektet används. Enligt Olofsson var satsningen ett gigantiskt slöseri med skattebetalarnas pengar. Hon kräver att oberoende revisorer ska granska alla delar i OS-projektet. De gamla på Mariekällgården i Södertälje har fått ett nytt hjälpmedel. Ett hjälpmedel som gör det lättare att komma ut. I vanliga fall får pensionärerna på Mariekällgården i Södertälje uppleva stad och natur genom fönstret på färdtjänstbilen. Ibland blir det en promenad med rullstolen, men då bara runt huset. Men en ny uppfinning gör nu att de gamla kan komma ut ordentligt. Underbart. Mycket underbart. Man kommer ut. De som kan inte komma ut. Och jag bara möjligen komma på gården här. Det som fått 87-åriga Selma då och då glömma de ständiga verkarna i en rullstolscykel. Den gör att hon och 90 andra gamla och handikappade som sitter i rullstol helt enkelt får skjuts dit de vill, på cykel. Det är faktiskt så att det kan vara ganska jobbigt att dra en rullstol. Ofta blir det bara korta turer man kan gå. Och med rullstolscykeln så kommer man faktiskt lite längre på ett mycket lätt sätt. Den här nya rullstolscykeln är än så länge bara på prov här. Många gillar den, men inte alla. Nej, absolut inte. Varför inte? Nej, jag tycker jag skulle skämma ut mig. Sitta där framme som en fåntratt. Nej, det skulle jag aldrig. Rullstolscykeln har tagit 3 år att ta fram. Att köpa in en kostar runt 20 000 kronor. Provtiden på Mariekällgården visar att intresse finns. Vi kommer att köpa in en cykel, ja. Och då får vi se hur det går då. Men kan det bli aktuellt att köpa in fler cyklar i framtiden? Ja, det vill framtiden utvisa. Än så länge så finns det ju ett begränsat intresse. Vissa äldre tycker om att komma ut på det sättet och vissa gör inte det, va? Så vi får väl se framtiden an och se hur det blir. Säkert fastspänd då med vinden i håret far Selma fram. Äntligen kan hon återse gamla platser. Ställena som har växt upp när 30 år som har varit där. Och ni ser ett annorlunda som var skog, nu var byggnaden. Blir du inte rädd? Nej, det är så tryggt. Och nu vädret. Ja, dagens kraftiga nord- till nordvästervindar med stormbyar till sjöss, de avtar nu snabbt under natten. Och imorgon fram på dagen så blåser det bara en måttlig västvind. Dagen inleds med ganska soligt väder. Tunna cirrusmoln driver upp västerifrån under morgontimmarna. Senare på eftermiddagen så tätnar molnen västerifrån också. Och det kan komma några lättare regnstänk senare på eftermiddagen, men troligen uppehåll. Cirka 15 grader. Sen på fredag lite varmare sydvindar som friskar i ut med kusten, 17-18, kanske 19 grader och periodvis lite soligt, men framförallt uppehållsväder. Natten till lördag en kallfront med regn och regnskurar, men fram på lördag eftermiddag växlande molnighet och ganska hyggligt väder, men troligen en ostadig söndag. Och här säger ABC, tack och adjö.